då. Så. Gå upp och kolla om det regnar. Välkommen hit! Jag, Cecilia, och min man Leo håller just nu på att totalrenovera vår 49 fot segelbåt, Lyra, för att vara redo att segla jorden runt. Vi har nyligen tagit ut vår motor, tagit ut styrningen och ankarspelet för att ge dem en rejäl service. Och samtidigt har vi en hel del andra projekt på gång. Kom ihåg att följa oss så du inte missar något steg i processen. Men nu kör vi! Hej allihopa, välkomna tillbaka. Hoppas ni alla mår bra. Vi mår jättebra tycker jag. Alla isflak i hamnen har smält. Jätteskönt, slippa oroa sig för det. Jag tänkte jag ska visa er lite vad som har hänt sen sist. Framförallt så har vi fortsatt att dra en massa nya kablar fram och tillbaka över hela båten. Men också fått i ordning på vår navstation och målat en del. Förbättringsmålat i kölsvin och sånt. Det känns också som att motorn har blivit en sån här mental grej. Att vi verkligen vill ha tillbaka den nu så att vi känner att vi har kommit framåt. Här ska vi se navstationen då som vi har gjort i ordning. Här ska vi sätta en skärm så att vi kan hålla koll på väder och vind. Den gamla plotten eftersom vi köpte en ny dit upp på blocket. Ja, här bakom har vi då dragit en jäkla massa kablar och sladdar. Så att det här tycker vi blev jättebra. Det var precis en så här. Försvann precis en ja. Du kan dra en sån meter upp och ner också. Ja, jag tänkte det så. Äntligen kan vi också börja jobba med vår motor. Snart ska vi få tillbaka blocket och toppen från en verkstad, så nu är det dags för oss att sätta ihop backslaget. Till vår stora hjälp har vi vår vän Anton. Anton driver sitt eget företag i sin verkstad och kan även hjälpa dig med det mesta du kan tänkas behöva på din båt. Allt från motorer till specialtillverkning och arbeten i både metall och trä. Slå honom en signal så guidar han dig rätt. Det är så skönt nu. Klockan är strax efter 8 och det är redan ljust. Inte som ett par veckor sedan när det var kolsvart när vi brukade komma hit. Stor skillnad och också god känsla att vi äntligen har börjat stänga saker snarare än att bara öppna upp. Killarna fick ihop hela backslaget igår. Väldigt skönt. Så att ja, den här motorn närmar sig. Jättehärligt. lite idag.
Men då är frågan om vi ska lägga på lite på det måttet som är 462. Och den här fångaren här är ju bara 39, så här kommer vi ha över en decimeter i bakkanten. Men får vi gå lite längre in bara. Och det känns som, även om den här bocken inte jag känns som man hade ju kunnat liksom skjuta den lite så. Det beror ju lite på igen hur det är mycket, man vill inte ha 5 cm på det hörnet. Jag säger att den är... Jag får telefonen för att räkna på någonting. Den här gången hjälper Anton oss att få in en hylla i motorrummet. Där vill vi kunna ha varmvattenberedaren och förhoppningsvis lite verktyg. Någonting som har varit väldigt bra är att vi har kunnat köpa väldigt mycket av våra saker begagnade. Vi har haft mycket sedan innan som vi har haft användning för och fått saker från kompisar och sådär. Bland annat jollen som vi använde när vi flyttade båten senast köpte vi begagnad på Blocket. Garmin-plottern som jag berättade om i förra avsnittet var ju också begagnad från Blocket. Vår nya skärm, eller nya, den är inte ny för vi har fått den av en kompis. Vi har bytt ut de flesta av våra lampor ombord men vi har kunnat använda den gamla armaturen som finns så att det är superbra. Och där vi har behövt köpa nya grejer har vi också kunnat sälja en del. Så idag till exempel ska jag sälja en laddare som vi inte längre har användning för. Passar? Bra att det går att rita i dammet. Jag tänker kanske att man vill ha den där inne. Och så, Ja, det är telefonen. Liksom. ja, exakt. Det är det jag menar. Och så laddar man därifrån. Det tror jag. Jag har hållit på och dragit sladdar hit till de här USB-uttagen hela dagen. Ja, ni vet hur det är. Det är pilotlinan som fastnar och sen när man väl får igenom den så hela liksom sladden som man tycker att man har lagt i ordning jättefint är nu istället en stor klump som inte går att dra någonstans. Vem är det som har... Du! Så det var otroligt frustrerande, men nu är de igenom. Går upp då alltså. Gå upp och kolla om det regnar.
Nu ska vi göra något lite kul. Vi tänker att vi ska sätta upp en TV på den väggen. Här har vi haft en konflikt, jag och Leo. Eller ja, det är väldigt sällan vi bråkar, men här har vi varit oense. Jag tyckte att vi skulle ha en tavla där, men Leo tycker att vi ska ha en TV där. Och ju mer jag tänker på det så är nog det bättre, för vi tycker väldigt mycket om att titta på bra filmer och bra serier, och vi ska ju trots allt bo ombord. Så att ha en TV där vid soffan kommer nog bli bra. På gränsen. Oj! Har du sett den här coola funktionen? Har du sett det här? Kameran kommer upp där. Nu kommer det som en mask ur sitt hål. Lägga en hand så att den ligger still här i ovankant, precis i linje med den. Det är inte så jävla lätt. Det är väldigt sällan vi bråkar. Och vinkla ut lite, så är jag lite så. Det är så skönt med såna här projekt som inte tar allt för lång tid, som man ser resultatet av typ direkt. Det kändes som att det blev superbra. Vi har ju inte bott här ombord nu de senaste veckorna när det har varit totalt upp- och nedvänt här. Men på fredag ska vi sova första natten i båten igen sen i november. Och då känns det jättemysigt att vi har den här. Då är det ytterligare en regnig och disig dag här i Kullavik. Men vad gör det när en kabel som vi beställde för, vadå, typ 3 veckor sedan känns det som, har äntligen kommit. Och det är den enda kabeln vi har väntat på för att kunna stänga hela taket här. Resten av alla kablarna ska vara dragna. Så att vi hoppas nu kunna dra den här kabeln, och efter det kan vi äntligen sätta tillbaka taket. Så det känns superskönt att äntligen få börja stänga saker och få den här båten att kännas mer som en båt och ett hem än en byggarbetsplats. Är du beredd? Där, den kom! Det gick! Så, då har vi tagit hit en massa saker för att få sova här i natt. Det ska bli supermysigt att få flytta ombord igen. Det är bara en natt den här gången, men vi har tagit hit hela vårt bohag, känns det som. Ja, så att vi gör i ordning båten för en natt ombord. Men det ska bli jättemysigt.
tack för att du har tittat. I nästa avsnitt får vi äntligen tillbaka våran motor. Kom ihåg nu att följa oss så du inte missar när det är dags att sätta ihop den. Skepp ohoj!